heter Josefin Björkander, kommer från Hörby och jag läser event management på BIM i London. Jag har nog alltid, musik har alltid varit en stor del av mitt liv. Alltid lyssnat mycket på musik, mina syskon lyssnar på musik, så jag hörde det tidigt. Det första året var mycket businessinriktat, music business och concert promotion och legislation, så man får lära sig alla lagar och så runt om hur det fungerar. Detta året är det nu lite mer praktiskt att sälja. Vi har logistik liksom, bakom hur det går till och när man ska göra en konsert eller festival eller så. Vi ska ha minst 40 timmar och du kan göra flera olika. Du kan göra 3-4 olika praktiker om du vill, men du måste ha minst en i alla fall. Och de har hela tiden kontakt med olika bolag och så som kan ta emot internships. Så de skickar ut ofta liksom att de här vill ha någon som kommer att jobba hos dem och man kan då ansöka. Det är ju spännande. Här finns ju allt. Det går inte att ha tråkigt här liksom, om man bara letar. Och är man intresserad av musik och så som jag är, och musikaler, och så, jag menar, då finns det ju liksom världens bästa utbud. Det finns ju ingen artist som hoppar över London om de är på turné. Så. Jag tycker absolut att man ska studera på BIM om man vill liksom, ha intresset. Det är jätteroligt, det är spännande. Vi har ändå ett schema som gör att du kan jobba samtidigt och få jättemycket erfarenhet. Och inte bara liksom sitta i skolbänken, utan blanda vad man än tycker är, hjälper en och tycker är roligt. Så. Det kunde vara skönt att ha någon som visste vad man skulle göra, eftersom jag aldrig ansökt om något sånt tidigare och det är ett annat land och det fungerar. Så tänkte det är skönt att ha någon som kan liksom gå igenom processen och berätta vad som händer och vad de behöver. Och så att jag tyckte det var skönt att ha liksom något litet stöd.